På fliken infoga finns en knapp med den ganska tråkiga texten ikoner, men den har väldigt mycket mer möjligheter än vad man kan tro. Innan jag tar med dig in i den magiska världen på ikoner ska vi dock gå till startfliken och så ska vi titta på ett väldigt viktigt grundkoncept. Den här knappen ordna är också viktig att känna till när du jobbar med att bygga bilder. Den knappen används för att tala om ifall objekt ska vara framför eller bakom varandra, för att gruppera dem, för att justera dem i relation till varandra och för att rotera och spegelvända olika saker. Jag ska visa vad jag menar. Här har vi den här tjejen som står och håller en myra. Men om jag väljer ordna och sätter henne längst fram, då kommer ju hennes hand framför myran som om hon försökte flatta till myran. Hon får vara bakom igen för hon är kompis med myran. Om jag skulle försöka ändra storlek här, så ändrar jag ju bara storlek på tjejen. Men om jag vill ändra storlek på dem tillsammans så markerar jag både flicka och myra. Det tycker jag är enklast genom att rita en stor ruta som täcker över bägge två, men inte täcker över någonting annat helt och hållet. Och sen väljer jag att jag vill gruppera dem. Och då ser jag att jag kan ändra storlek och de kommer att följa med varandra. För de är en grupp och grupper ändras ihop. Nu tar jag och gör en ny tom bild och så ska vi gå in på infoga och knappen ikoner. Jag brukar hamna direkt på fliken ikoner när jag går in. Och här finns alltså massor av svartvita bilder. Kanske inte så roliga, men ibland kan de vara väldigt användbara. Och jag tar till exempel och väljer en myra, markerar den och klickar på infoga. Så har jag med en liten myra. Och jag kan snurra runt den genom att ta i dess vridhandtag. Jag går in på infoga igen och ikoner. Och nästa flik vi ska titta på heter skalgubbar. Och den innehåller ett helt gäng frilagda bilder av människor. Och att de är frilagda betyder alltså att jag kan placera dem ovanpå någonting och det kommer att synas i bakgrunden. Vi kan ju ta den här tjejen nu och så väljer jag att infoga henne. Och så var det då det där med framför och bakom. Jag går till start och sen så väljer jag att jag vill ordna så att hon är längst bak. Så har hon en myra i handen. Jag går tillbaka till infoga så ska vi titta på nästa flik. Och nästa flik heter dekaler. Den här typen av bilder känner du säkert igen. De är vanliga i olika mobilapplikationer. Det går att söka här på någon egenskap jag vill ha. Jag väljer att jag vill ha en som är glad. Och det här glada lilla biet blir bra. Jag tar och gör det lite mindre och så vill jag rotera det också tror jag. Det är här och leker med myran. Vi går vidare tillbaka till infoga och ikoner. Nästa flik är videor och de tänkte jag faktiskt inte visa, de får du utforska själv. Utan vi går vidare till något som heter illustrationer. Och de ser ju tråkiga ut och har bara några få färger. Men här får vi nytta av det där med att gruppera, eller snarare att avgruppera. Jag väljer en och väljer att infoga den. Och så tar jag och flyttar ut den här så jag har lite plats att jobba med den. Och sen går jag till startfliken och väljer att jag vill dela upp den här gruppen. Då talar PowerPoint om att den måste göras till ett ritobjekt och det vill jag. Och när jag har delat upp gruppen då kan jag även förändra i den. Jag behöver dela upp en gång till här så jag tar och delar upp den lilla gruppen. Så ser du vad den här kolven med fyllning är uppbyggd av. Och sen kan jag markera bara själva vätskan. Och så på figurformat så kan jag välja att fylla den med en helt ny färg. Och så vill jag kanske göra något med provrören också. Jag tar och börjar med att gå till start och dela upp gruppen. Och så vill jag dela upp den gruppen. Och nu kan jag markera bara vätskan och så går jag tillbaka till figurformat och väljer vad jag vill ha för färg på den. Det ska vara röd vätska i det provröret. När jag är helt färdig med att ändra färgerna så är det en väldigt bra idé att gruppera om den igen. För att just nu är ju alla delarna lösa i relation till varandra. Så jag tar och ser till att jag markerar hela bilden.
Jag klickar och drar över den. Och så väljer jag att jag vill gruppera igen. Och nu är det här en enda bild som jag kan ändra storlek på och allt hänger ihop. Den sista vi ska titta på, om jag går in på infoga och ikoner igen, det är tecknade personer. Här finns ett helt gäng färdiga tecknade personer. Men det jag tycker är riktigt roligt här, det är att det också går att bygga ihop egna personer. Och då gör jag så här att jag går in och börjar med att jag väljer en kropp. Och jag tror att jag väljer en som cyklar den här gången. Och sen väljer jag ett huvud till den kroppen. Detta huvudet. Och slutligen väljer jag ett ansikte till samma kropp. Och det får vara den, hon är lite rädd. Och så infogar jag alla dem. Och då kommer de ju lite så här huller om buller. Men det jag behöver göra nu är ju helt enkelt att flytta huvudet till rätt plats. Jag tar och flyttar med piltangenterna för då tycker jag det är lättare att få det exakt där jag vill ha det. Och sen så flyttar jag ansiktsuttrycket också till rätt plats. Det ska också upp lite grann. Och när jag är nöjd med hur hon ser ut så gör jag samma som tidigare, att jag markerar hela och så väljer jag att jag vill ha en grupp av det här. Och nu skulle vi kunna testa den här funktionen också med att rotera och vända vågrätt. Så får vi henne att cykla åt andra hållet. Hon är lite rädd för hon håller på att cykla på de här kolvarna. Och det allra mesta du hittar under ikoner är också bilder som är frilagda. Det vill säga att de är genomskinliga utom just där själva bilden är. Vilket gör att det går alldeles utmärkt att bygga dem ovanpå ett fotografi för att bygga upp helt egna scener. Lycka till med dina illustrationer!